Ja, välkomna hit allesammans till den 18 december. Den 18 luckan här i julkalendern i sosse.tv. Och vi som hälsar dig välkomna, ja det är Nisse. Och så är det Roffe på min högra sida. Ja, vi sitter här och klämmer på våra hårda och mjuka paket och vi undrar egentligen varje dag hur det här ska gå, men det ska nog gå bra även idag. För det är nämligen så här att om man ska prata lite om dagens julklapp, vad den innehåller, så kan man säga att alla pratar om demokrati som om det vore något som var det viktigaste som fanns överallt. Demokrati, ja, det styr ju hela världen egentligen. Men gör det det? Ja, i alla fall så trodde vi det, för grekerna, de skulle ju folkomrösta i Grekland. Men helt plötsligt så säger EU nej. Så EU skiter i demokratin? Ja, man kan ju fråga sig om EU har demokrati då i sin ordning. Och därför så är det så att den här dagens julklapp, den är en handbok i just demokrati. Så till alla er i EU, varsågod en julklapp från sosse.tv och god jul på er allesammans.